Ytterligare tre begrepp som fördjupar din kunskap om det naturliga urvalet är stabiliserande, riktat och disruptivt urval. Det låter förstås lite fancy och komplicerat sådär, men jag ska försöka förklara det så att du förstår. Det ena av dem ser man faktiskt ganska tydligt hos oss människor, och det handlar om födelsevikten, alltså den vikt som det alldeles nyfödda barnet har. Det är faktiskt ett riktigt bra exempel på stabiliserande urval. Vi skriver så här, att ett stabiliserande urval betyder att extremerna missgynnas. Och för att jag ska kunna förklara vad det betyder måste vi rita lite diagram. Men rita inte riktigt av det här än. Det blir nämligen först lite animeringar och sen säger jag åt dig när det är dags att skriva av. På y-axeln skriver jag i alla fall här antal individer och på x-axeln egenskap. Egenskapen, det kan vara i princip vad som helst, till exempel födelsevikten. Och så ritar jag in en sån här kurva också som kallas för normalfördelningskurva. Jag skriver inte upp att det kallas för normalfördelningskurva, men jag kommer att använda begreppet flera gånger i den här videogenomgången. Normalfördelningskurvan visar att de allra flesta individerna ligger kring ett medelvärde här. Men det finns också extremer här till vänster och till höger. Kanske som har extremt låg eller extremt hög födelsevikt. Att extremerna missgynnas, det innebär att det blir ett slags selektionstryck på dem som jag ritar in med lite pilar på det här sättet. Efter några generationer kommer vi istället ha en normalfördelning som ser ut så här, där det är betydligt fler individer kring medelvärdet än det var tidigare. Egenskapen har så att säga stabiliserats kring medelvärdet. Och nu kan du rita av det här diagrammet också. Det här ser vi, som jag sa då, till exempel på människans födelsevikt som är på cirka 3,5 kilo i Europa. Det är barn som väger mycket mindre, löper större risk att dö i förtid på grund av att det är så svagt. Och det som är mycket större löper risk att dö på grund av komplikationer vid förlossningen. Om vi istället tittar på riktat urval så betyder det att en extrem gynnas medan en annan missgynnas. Vi, eller rättare sagt jag, för du ska inte rita av det här än, ritar upp ett diagram igen med antal individer och egenskap så här. Och så ritar vi upp en liten normalfördelning kring en egenskap så här också, till exempel längden på halsen. Att det nu är en extrem som gynnas, det betyder att individerna här till höger får lite högre fitness än individerna här till vänster. Det kan till exempel vara för att de har längre halsar än genomsnittet. Då uppstår det ett selektionstryck som jag ritar med en pil på det här viset. Och då riktas urvalet på det sättet att den extrema egenskapen blir vanligare och vanligare, och efter några generationer får vi en normalfördelning som ser ut så här istället. Och nu är det här diagrammet färdigt för dig att rita av också. Ett klassiskt exempel på riktat urval, det är utvecklingen av giraffernas långa halsar, så det skriver vi in också. Disruptivt urval då, vad betyder då det? Jo, för det första skulle jag vilja berätta att disruptivt betyder sönderbrytande eller sönderrivande. Och ett sånt här sönderbrytande urval, det kan man få när det är så att extremerna gynnas medan medelmåttorna missgynnas. Diagramdags igen, men vänta med att rita av som vanligt. Här har vi nu medelmåttorna i normalfördelningskurvan samlade kring medelvärdet. Men vid disruptivt urval är det alltså de här i mitten som missgynnas medan individerna i extremerna, antingen här till vänster eller här till höger, gynnas. Vi lägger alltså på ett slags selektionstryck här på toppen av normalfördelningskurvan. Då kommer efter några generationer individerna att fördela sig så här på egenskapen som avses. Antalet medelmåttor har blivit färre medan de som hade de tidigare så extrema egenskaperna har blivit många fler. Men, frågar du dig nu, kan inte det leda till att det bildas två nya arter från den ursprungliga? Jo, det kan det faktiskt. Det här kan leda till artbildning inom ett och samma geografiska område, något som kallas också för sympatrisk artbildning. Och ett riktigt klassiskt exempel på det är vad som hände med Darwin-finkarna på Galapagosöarna. Ett fåtal ursprungliga individer kom dit med stormvindar från Ecuadors fastland, och eftersom det inte fanns några fåglar där tidigare så fanns det en stor mängd lediga ekologiska nischer.
Det fanns helt enkelt rejält med resurser i form av mat och boplatser för den som kunde utnyttja det. Men den ursprungliga medelmåttiga fågeln hade svårt att utnyttja både nötter och insekter som födokälla. Den fågel som av en slump hade lite grövre näbb kunde lättare knäcka nötterna och fick därmed högre fitness. Den som istället hade lite finare näbb kunde lättare peta i sig insekter och så fick den också högre fitness. Men medelmåttorna, som alltså varken var specialister på det ena eller det andra, fick inte lika hög fitness som de andra och missgynnades därför. Det här sista var förstås lite förenklat, men jag hoppas i alla fall att du fick ytterligare förståelse för hur det naturliga urvalet kan leda till artbildning.